Nu har vi fyllt på rean med ännu fler deals. Skynda och fynda. Välkommen till Elgiganten. Rullar vi? Okej. Nu står vi på mässans kanske största utställningsdel, åtminstone sett till storleken. Och det är såklart ingen mindre än LG som har tagit med sig trådlösa OLED-TVs som de dessutom har hängt upp över en fontän och hissar upp och ner. Ganska mäktigt att se när man kliver in. Den trådlösa delen är egentligen inte så mycket kopplad till TV-apparaterna själva, utan en ny box som medföljer den här nya M-serien. Och det är helt enkelt en box som kör vad de kallar för sin Wowcast-teknik. Det är en proprietär teknik som tydligen ska påminna något om Wi-Fi, men några närmare detaljer än så framgår inte riktigt. Med hjälp av den så kan de helt enkelt skicka videosignal i upp till 4K-upplösning och 120 Hz trådlöst. Jag tror att det minns inte exakt vad det blir översatt till meter, men de har pratat om 30 fot i alla fall. Så långt kan man ha boxen från sin TV. På boxen sitter tre HDMI-uttag, lite USB-uttag, TV-antenn, lite allt möjligt som man då kan skicka trådlöst till sin TV. Helt trådlöst är det ju dock såklart inte. Man behöver fortfarande kabel för ström, men det är då det enda som behövs. De TV-apparater som ska komma med den nya boxen är tre olika storlekar, 97 tum, 83 tum och sen sist men inte minst, eller rättare sagt sist och minst, 77 tum. Någon prislapp eller exakt lansering finns inte, men värt att tänka på är att var det 87 tummaren eller om det är 77 tummaren utan någon sån här trådlös teknik snittar någonstans strax över 70 000 kronor. Så att förvänta sig en prislapp norr om 100 000 är nog inte helt omöjligt. Mäktigt ser det i alla fall ut att vara, särskilt här på mässan. Om jag skulle vilja ha den hemma, ja, kanske om den hissas upp och ner av en fontän, men då får jag nog bygga en sån först. Så ja, det var det coolaste från LGs mässgolv helt enkelt. Nu har vi fyllt på rean med ännu fler deals. Skynda och fynda. Välkommen till Elgiganten.